Veta vem som tog mitt hjärta, vem som tog mig nära, vem som ville vara den som gjorde allt det där. Och kan vi drömma bort min smärta, göra att jag glömmer alla djupa sår och minnen som jag gömmer. För en kväll var det som om inget annat fanns, inga sorger, inga krav, bara vi. Låt tiden stanna bara för en stund, tills allt det mörka svept förbi. Jag vill allt veta vem som tog mitt hjärta sent en sommarnatten, vem som gav mig alla djupa svar och alla skratt. Och jag kan känna mina läppar mjukt emot din panna, som om du var kvar hos mig och alltid ville stanna. För med dig känns det som suddas ut, inga ord är för stora eller små. I din närhet kände jag mig fri, för med dig kan jag förstå allt det vackra som jag inte visste fanns, allt det här vi kunde vara. Jag bara fick en andra chans till att få veta vem som tog mitt hjärta, vem som tog mig nära, nära tätt Niklas Hultberg, så himla vackert. Tack så mycket. Se, barnen sitter och gråter här liksom, så är det så vackert. Ser ni det? Helt fantastiskt. Du, vi såg ju dig, fick njuta av dig i Idol 2020. Hur kändes det att vara med där? Ja, 2020 var ju ett tråkigt år avseende corona och så. Ja. Men det var en häftig upplevelse att vara med. Jag är glad att jag tog chansen liksom. För du gick ju långt där, va? Ja, jag var med ett tag. Ja. Ja, till och med. Man kom med i kvalveckan och sen till och med på åttonde plats. Så det är jag nöjd med. Där kommer en spontan applåd från publiken där. Tack så mycket. Ja. För jag vet ju att du jobbar med flyg och att du har flugit JAS tidigare och sådär. Vad gör du nu? Ja, efter att sluta på F17 så har jag jobbat på flygskolan som flyglärare. Ja. I ett år nu. Och det är lite lugnare farter. Lite lugnare tempo är det. Det är det också. Absolut. Men det är också väldigt roligt att se eleverna utvecklas och lära sig. Ja, och musiken? Ja, den fortsätter jag med. Ja. När jag har tid. Som idag.
Ja, precis. Och det är vi glada för. Ja. Du ska få fortsätta med detta. Niklas Hultberg! Tack så mycket. Jag tänkte köra en gammal...